Hej, välkomna till mitt hållarhetskort. Jag har ett kort här. Och det ska jag göra så det böjs. Sådär. Tröjor. Ja, men jag kan tröjor lite bättre. Ja, men jag kan ännu bättre. Och lägger du fickan, eller? Så här. Det var mitt trolleri. Nu ska ni få lära er det här trolleriet. Du har inte vilket som helst vilket kort, men det är så här bakom. Jag har klippt ut här. Så här, och sen har jag satt dit den här och tejpat. Sen gör jag så här. Då ner den här lilla flärpen. Så, det var mitt håll. Hej då!